Hej, jag heter Lars och här har vi Håkan. Och han har en väldigt fin bil här. Vad är det för något du har med dig? Det är en Volvo 144, en 70 som har stått avställd sedan 2000. Okej. Så att det, och när den var polerad sist, det vet jag inte, men den har besiktigat 2000. Ja. Och sen har den avställd också 2000. Sen har den stått sedan dess. 23 år? Ja. Men du har kört hit, va? Jag har kört hit den, ja. Det enda jag har gjort med den är att starta upp den så att den gick hit för egen maskin då. Ja. Och så lackade vi ena dörren där. Okej. Det är det enda jag gjort. Det var en skada här. Jaha, så den har det varit en annan färg eller har den varit bucklig? Den var bucklig. Den var jättebucklig här i. Så vi sparklade upp den lite då. Så köpte vi en Novals färg. Ja. Och så sprayade vi här då. Så att vi skulle få samma färg då, va, om man säger så. Men det stämmer ju faktiskt väldigt bra. Ja, kulören är ju superbra. Ja. Det är en snygg blå färg. Ja, det är. Även huven har ni lagat lite, eller? Ja, även huven här. Här var det en rejäl buckla som vi bucklade ut och la i en liten här då, va. Vi vill inte lacka om hela huven. Nej. Så vi la bara på en liten skvätt här då. Ja, jag så kompisen då. Ja, ja. Och vad ska vi göra nu, tycker du? Ja, försöka att polera upp den. Ja. Och så slippa bort det här så att man får ner detta så mycket som möjligt. Så får vi se hur resultatet blir. För den är väldigt matt i lacken nu. Ja, den är matt, men den är ändå, alltså, den ser väldigt hel ut. Den är komplett och fin, bilen. Ja, det är den. Och ser schysst ut. Ja, precis. Det måste vara ett superfynd. Ja. Så den har stått i 23 år i en lada. Ja, just det. Men då kan vi ta och köra med våran polermaskin och våra polermedel. Ja. Jag har tagit fram en väska här. Kan vi passa på att visa vad som är i den. Eftersom vi inte har polerat den så kan vi få plocka upp det på huven, eller? Ja, precis. Det är helt okej. Det går bra. Detta är en testbil så man ska försöka att göra i ordning så bra som möjligt. Ja. Jag tror den blir fin. Och då är det en sån här polermaskin från Pela. Och då följer det med polerdukar. Och sen så har vi olika svampar här beroende på de olika stegen som vi ska göra. Och sen är det också olika polermedel då. Och nu när den är så matt den här bilen då så ska vi börja med det orangea steget. Det är alltså den hårdaste svampen. Och då är det den. Och sen så har man då en mikroduk när man torkar av det som har samma färg som man håller ordning på. Det här som man inte blandar dem för det är olika grovlek på slipmedlet i. Sen när vi är klara med det här steget så går vi vidare till det blåa steget. Då kommer vi att märka att bilen börjar bli blankare. Och sen så lägger man på det här gråa. Och då har man en mörk dyna. Den är inte riktigt grå men den är mörkgrå kan vi säga. Ja. Och sen när vi är helt klara då lägger vi på lackförseglingen. Och den kan vi låta ligga på över natten. Så får det härda ordentligt. Och sen så gnider vi av det imorgon när vi kommer. Och sen så lägger vi på ett nytt lager. Och då väntar vi bara 20 minuter så tar vi av det. Och sen så kommer det ha ett fantastiskt bra skydd. Ja, ska man lägga på 2 gånger lackförsegling då? Ja. Då får du ett djupt och bra skydd som står emot väldigt bra. Ja. Så det ska vi göra. Och sen den maskinen som är med då, det är en excenterroterande som vi har tagit fram idag. Och det är väldigt bra när man har mörka bilar. Och sen så är den bra om man inte har polerat så mycket för att den är mer förlåtande så det finns inte så stor risk att man kör igenom. Så att den tänkte jag att vi ska köra med. Och sen när jag tittade här då så tänkte jag att jag ska slipa det så att vi får en lite jämnare övergång för om jag förstod det rätt så har alltså det är blått under här också. Ja, det är det. Så det är egentligen där det är spackel som det... Ja, det spackel är här lite grann som vi bara jämnat helt lite grann. Ja. Så dollar vi upp med en maskeringstejp upp så att man inte skulle få den här värsta kanten. Okej. Men om jag slipar lite försiktigt här så kan vi polera ihop det lättare tror jag än att precis. Jag gör det först. Slipar ner lite här får vi se. Ja, och sen kan du börja polera i andra änden då så att du börjar bakifrån. Ja, precis. Kommer du ihåg vilken färg du skulle börja med? Ja, orangea och den. Perfekt. Och så denna maskinen. Ja. Då sätter vi ihop det och så kör vi igång. Hur mycket sånt ska man lägga på då? Du lägger på och så gnider du ut. Jag brukar dutta ut 3-4 gånger här och sen så gnider jag ut med fingrarna. Och då brukar jag ha såna här engångshandskar på mig för att det är ganska bra om det ringer i telefonen eller sådär när man håller på och kör. Då vill man ju inte kladda ner den så tar man bara av sig handskarna och slänger dem. Okay. Så att det kan du få och ta på det också. Det är såna här blåa. Blåa, ja. Kirurghandskar vet du.
Kör ganska ja. Varsågod. Det här då? Ja, så det är lite svårt i början bara, men du kan liksom... Så ja. Så. Och sen kör man ut detta. Ja, kan du göra. Eller så gnider du ut det på bilen nu. Du bara vänder på den utan att starta maskinen. Men du kommer att behöva mer. För det är så himla torrt. Och hur ser man när... Så nu kan du i princip börja köra. Och sen så när du märker att det inte händer så mycket när du polerar. Att det liksom inte har någon effekt. Då får du lägga på mer. Och så torkar man med jämna mellanrum med den här trasan då. Har du lagt den i bakfickan, den orangea? Nej. Det är ganska smart att ha den liggandes där, så har man den trasan till det momentet hela tiden. Och så har du den här och så så kör du ut nu, så du kan hålla dig till denna ytan här. Ja. Och prova dig fram lite. Och så kommer du att se att, eller du kommer att märka att det inte händer så mycket, då gnider du av det. Och så kör du om igen. Tills du börjar få ett bra djup, och du kommer att kunna få bort smårepor och allting sånt här. Ja. Och sen blir det bara blankare och blankare ju fler steg du tar. Men nu tar vi liksom allting med det här orangea steget först, och sen så tar vi det blåa och sen tar vi det gråa. Ja. Och det sista lackförseglingen då. Precis. Så att det kommer att bli superbra. Och hur fort ska man köra här då? Inte köra så fort nu i början, utan det är bättre att köra lite långsammare och att du har kontroll på det. Att det nästan är torrt, så att nu kan du prova med trasan och bara dra av lite, men jag hade tagit på mer medel för att det är ganska lite och det är väldigt oxiderat. Men du ser redan nu att det börjar hända grejer. Ja, det gör det. Sen är det väldigt bra med det ljuset vi har här, för att detta är precis som utomhus. Så det avslöjar ju precis allting, så nu kommer du att se att det finns lite tvättrepor i. Det såg man inte när den var matt. Nej, precis. Men nu har man ju chans att få bort det om man lägger mycket tid på det här. Ja. Och sen gör man så igen då, eller? Ja, det är bara så att det inte ska skvätta när du börjar köra. Ja, okej. Ta så fint där, kan du torka av en gång. Så, jag märker att du vågar lägga lite tyngd på nu, det gjorde du inte i början. Du pressar lite mer och märker att det händer mer. Ja, precis. Vi ser här. Ja. Det går riktigt bra. Så du bestämmer själv nivån hur bra du vill ha det. Om du tycker det är okej med de här reporna, eller om du vill fortsätta försöka få bort dem, för då fortsätter du bara och kör. Och så kan du fokusera och trycka lite hårdare där du har dem. Ja. För att man kan i princip jobba bort det. Va? Man ju vara lite försiktig så inte färgen försvinner, men så länge du gör det med förstånd så går det faktiskt väldigt bra. Okej, ja. Att få till det. Så det är väldigt roligt. Jag kör lite till där. Ja, gör det. Ja, nu när Håkan håller på att polera där bak så ska jag slipa. Och då tänkte jag att jag ska passa på att visa vårt nya slippapper är. Det är ett sånt här nätslippapper. Och det som är så bra med det är ju att dammet inte sätter sig i på samma sätt. Och sen följer det med en sån här interface som man sätter på kardborreplattan för att skydda den. Så att den inte slits ut. Och det jag har här, det är fel papper, för detta är 80 korn och det ska jag inte ha. Jag skulle ha 1000 korn. Då får jag nog gå och byta kartong. Och då ska man sätta det här interfacet då så att det följer den här linjen. Så att alla de här små hålen kommer rätt också. Och då brukar det vara bra att man tar sikte så. Nu ser ni där. Nu så får vi de här hålen så att de stämmer där. Och sen så lägger vi då på nätet här. På det viset. Här ser man verkligen hur fint det kan bli. För några år sedan så hade man bestämt sig för att lacka om en sån här bil, men
redan efter första steget så börjar man få så man kan spegla sig i det här. Det tycker jag är häftigt. Bara köra vidare. Sådär ja. Då är det första steget som är klart. Ja, ja. Det är det. Jag tycker att bilen har blivit väldigt mycket blankare. Eller? Ja, det tycker jag verkligen. Ja. Helt klart. Och då är detta bara första steget. Så att, vi får väl ge oss på med det blå steget nu då. Passar ju bra när bilen är blå. Ja, precis. Ser man några skillnader då när det blir blått och blått? Ja, jag tror att den kommer att bli ännu blankare. Okay. Faktiskt, jag är ganska säker på det att vi faktiskt märker skillnad efter nästa gång också. Men den stora skillnaden har vi ju gjort nu. Ja. Med tanke på att den var så otroligt matt. Ja, den var väldigt matt. Ja, så att det kommer ju att bli... så den största skillnaden den har vi nog sett. Men det kommer att bli ännu blankare. Och sen kommer det bli ännu blankare. Det är häftigt. Det blir bara bättre och bättre. Faktiskt. Bättre och bättre? Ja, det gör det. Ja, men då går vi på nästa steg. Får vi se hur det ser ut. Får vi se om det blir bättre och bättre. Ja, precis. Ja. Yep. Då kör vi på. Och då ska vi byta trissa och medel. Så att den blåa svampen, vi byter även trasa då så vi har en blå trasa. Och sen så är det den blåa burken. Där. Ja, okej. Att jag kan få den att passa. Ja, det tror jag. Så. Ja. Ja du Håkan, nu är vi klara med det blå steget. Ja. Vi trodde inte man skulle se så stor skillnad, men det gör man faktiskt. Det är en väldigt stor skillnad. Ja, det är djupare va? Ja. Den blev mycket djupare. Du får fram färgen med den här blåa. Ja, just det. Om man säger så. Men så gjorde vi en annan upptäckt också. Det var att du fick köra med den maskinen jag körde med. Ja. Är den icke oscillerande eller? Precis, den är roterande. Roterande. Och det är ju den maskinen vi kom med först. Och jag tycker den är väldigt bra. Jag vet inte vad du tyckte om att köra med den. Ja, men jag tyckte om den jättebra faktiskt. Ja, den var mer stabilare. Ja, den tar lite bättre på djupet. Ja. Så det är lättare att få det här djupa och det här riktigt blanka tycker jag. Sen är den lite lurig då när man ska ta det sista steget. Och framförallt om bilen är mörk för då vill det gärna bli rosor med den. Så då brukar jag köra den oscillerande. Så att nu när vi ska lägga på det grå steget så kör vi med den excenterroterande. Ja. Så tror jag att det blir riktigt bra. Okej, ja. Men det är kul att se att vi såg skillnad. Det är en väldig skillnad. Ja. Och nu ska det bli ännu blankare. Ja, precis. Hur det ska gå till. Det är helt otroligt alltså. Ja. Det är ju precis som att den är nylackad nu. Ja, visst. Hela bilen. Ja, det är häftigt. Ja. Att det kan göra så mycket med lite polering. Ja, vi har ju hållit på. Vi har kört en timme nu ungefär med den blå steget va? Så det är 2 timmar om man hade gjort det själv. Ja, det tar ju några timmar men jämfört med att lacka om bilen så går det ju ändå väldigt fort. Ja, det gör det. Helt klart. Väldigt mycket billigare också. Precis. Helt klart. Får du den där. Ja. Så får du en ny trasa. Ja. Man ser skillnaden, det gick åt mycket mindre på den blåa än den första steget. Jajamän, men det var så oxiderat i början. Ja. Då fick vi kämpa hårt. Ja, precis. Så, varsågod. Då tar vi den lite där. Ja. Det är samma sak här. Lägger jag korken där. Ja. Ja, det blir väldigt skillnad här. Ja, herregud. Nu är det sista polersteget som är pålagt. Jag tycker det har blivit väldigt blankt och fint. Ja, det får jag faktiskt säga. Ett riktigt bra djup. Man ser sig själv nu när man tittar ner här. Ja, precis. Man speglar sig. Man ser om man är glad eller inte. Ja, den var väldigt, väldigt matt när vi började. Ja. Nu finns det ju ett steg kvar som man kan lägga på. Det är ju lackförseglingen. Ja.
Den är lite klurig att lägga på. Det gäller att man får den något sån här jämn, så jag brukar lägga på den med maskin. Och så brukar jag låta den torka över natten. Och sen kör jag av den med maskin dagen efter. Vad ska det vara för trissor då? Ja, vi tar en mjuka, alltså en svart trissa till så att den inte är med i satsen, utan då får man köpa en sån extra. Ja. Men det går jättefort att lägga på det, så räcker med en. Men det blir jämnare om man kör med maskinen än att man lägger det för hand. Ja. Så man får ut ett jämnt lager och så låter man det torka över natten. Och sen gnider vi av det imorgon. Vi får se om vi kör med maskinen eller om vi kör för hand. Det beror lite grann på hur hårt det sitter. Och efter det kan vi lägga på ett lager till som vi bara precis låter torka. Så blir det ytterligare ett skyddande lager. Och då står det sig otroligt bra. Då behöver du inte polera den här på flera år, skulle jag säga. Okej. Ja, men då får du köra maskinen så får jag se hur du gör. Jajamän. Det kan vi göra. Ja. Så lägger vi på det också, så har vi gjort precis alla steg man kan. Ja, precis. Men det känns som en ny bil. Det känns som en helt ny bil, helt klart. Då får vi putsat upp rutor och sånt där, så blir det ju fantastiskt fint. Ja, det får jag göra sen. Putsa upp rutor och kromet och aluminium. Aluminium. Det håller också sånt här medel eller aluminium. Jajamän, ja, det finns ju i Prats. Jag tror lite här också, men det blir genast skillnad. Jajamän. Jag tror att man kan använda de här på lekhemmar, för de tar inte så hårt, så man kan ta det blå steget på här. Ja, precis. Lite försiktigt. Ja, för jag testar lite här. Ja. Men där ser du vilken skillnad det blir här, va? Man får inte gå igenom den eloxerade ytan. För då blir det en annan färg på den. Så man får bara toucha lite. Ja. Så är du bara försiktig så kommer man att kunna göra det. Ja. Så det tycker jag är en god idé. Det är samma med detta. Det är också eloxerat. Så går man på för hårt så försvinner ju den ytbeläggningen som är. Och då blir det flammigt. Ja. Men för att få det lite blankare så tar det blå steget. Du skulle kunna köra den lilla polermaskinen. Ja. Den lilla batteridrivna. Tror jag funkar jättebra till det. Men det får vi kolla på sen. Ja. Då har vi den här mjuka trissan. Där. Så. Och sen så ska vi öppna den burken då. Skaka den. Den här är väldigt flyktig. Så. Gnår du ut där först? Ja, man får köra ut det lite grann och sen så inte så högt antal nu då, för då skvätter det jättemycket. I princip så kan man göra så här för hand. Men det som är svårt är att veta att man lägger på lika mycket. Ja, då är det ny dag. Och det har fått torka in ordentligt här. En del har ju torkat så det nästan ser blankt ut och en del är fortfarande lite vitt. Ja, precis. Men nu har detta torkat hårt då. Ja, så tittar man noga så det här har ju torkat så det ligger här så man behöver polera eller gnida av detta. Men jag tänkte, eftersom det har torkat in så väl så kör vi det här extra lagret nu och då löser vi upp det igen och så får det torka bara några minuter så att det blir vitt och sen så torkar vi av det. För när det är lite så här ojämnt så är det svårt att gnida av det för hand. Det är ganska mycket jobb för oss. Men om vi löser upp det nu då och låter det torka väldigt snabbt så kan vi gnida av det. Ska vi köra på det med maskin eller lägga på hand? Nej, eller? Vi kör på med maskin som vi gjorde förra gången. Det går fort. Och så väntar vi en kvart, 20 minuter någonting och så har det torkat. Och så kan vi gnida av det med de här mikrodukarna sen. Och vad ska det vara för mikroduk då på detta? Ja, den vita är ju över så att den är väl lämplig att ta. Den vita? Ja. Så vi kör med den tycker jag. Det blir väl bra. Det blir jättebra. Då kör vi. Yep. Vi kan ju börja, för här har det ju börjat torka nu, så här skulle vi kunna börja gnida av det. Ja, vi får göra en stund. Vi får ta varsin trasa. Ja.
Var den vita va? Den vita ja. Har vi en till då? Jag har ingen vit, får jag ta en gul då? Ja. Viktigt är att den är ny. Ja, precis. Men då börjar jag här då. Ja, och så får du ta det vackert så du inte är där borta där det inte har torkat än. Ja. Då börjar jag här borta då. Ja du Håkan. Ja, det kan man inte tro att detta är samma bil. Nej, det har blivit jättebra. Ja. Väldigt vad blankt och fint det har blivit. Så det ska du ha väldigt stort tack för att det är väldigt bra medel. Ja, som Prats har. Nej men det funkar väldigt bra. Jag tycker det var bra att vi gjorde så med lackförseglingen också, att vi tog ett nytt lager på. Ja. Så nu var det inga problem att gnida av det. Och nej precis. djupet har vi ju verkligen fått. Ja, det har vi verkligen fått. Det märkte bara det första steget, det var det som var... Ja, när vi körde det första orangea, ja då hände det ju mycket. Då hände det mycket. Ja, det var då man såg resultatet. Men sen fick vi djupet i de andra stegen och det är väl säkert svårt att se på film, men man ser det när man tittar, när man speglar sig här. Exakt. Du behöver inte ha någon spegel hemma, du kan spegla dig i bilen. Ja, precis. Exakt. Ja, nu får du putsa rutorna och... Ja, men det gör jag hemma sen. Ja. Nej, men det var väldigt roligt faktiskt. Ja. Tack för att vi fick låna bilen. Ja, varsågod. Tack för att ni ställde upp på polera. Ja, du har gjort lite själv också. Ja, precis. Ja, tack för att ni kollade. Nu vet ni hur det funkar med Prats polermedel och våra polermaskiner.